Här har jag den senaste spetstekniken när det gäller schackdatorer år 2020-21. Och det är en DGT Centaur. Och den är ganska cool, jag ska sätta på den här. Kör den en liten startsekvens. Och man ser alltså dragen via LED-lampor i det här sensorbrädet. Den känner av var pjäserna står. Den anpassar sig till den spelar mot så att även nybörjare kan använda den här, och det är bra för mig. Så nu ska vi se här, nu flyttar jag. Ja, då vill den flytta dit. Det syntes ju bra. Den. Och så fortsätter det. Ganska häftigt faktiskt. DGT Centaur har ett inbyggt batteri som, och du får med en USB-laddare som laddar upp batteriet, och det ska vara ganska bra batteritid på den, så att just nu håller jag på att ladda upp den här. Ska vi testa hur lång tid den klarar av att gå på batteri sen, men det är nog åtskilliga timmar skulle jag tro. Ja, här har vi då displayen och några knappar här, så vi tittar vad som finns i displayen. Vi har alltså, vi börjar med Game Mode. Det finns det Friendly, Challenging och Expert, och den är ställd på Friendly, vilket är för mig nybörjare. Jag kan också välja vilken dator man ska spela, om man ska spela svart eller vitt. Man kan ställa om man vill ha tid. Snabba spel eller upp till 90 minuter eller helt avstängt. Set pieces. Det innebär att man kan ställa ut pjäserna precis som man vill och börja och utgå ifrån det läget och fortsätta spela ifrån det läget. Display. Ja, det är vad den vill visa. Om du vill visa brädet, klocka, score, hint och stora små bokstäver. Nu har jag stora bokstäver här. Sound av och på. Light. Low, medium, high. Just nu är det medium. Och språk. En faslig massa språk. Och vi svenska, vi får hålla till godo med engelska. Men helt klart, state of the art spelkompis. Elektronisk sådan. Som tillbehör finns den här snygga väskan med plats för själva brädet i det stora facket. Och så är det två små fack här för pjäser och batterieliminator. Har lite snyggt tryck på baksidan också. Den finns som tillbehör och perfekt att förvara spelet i när man inte använder det. Ja, då har ni fått se DGT Centaur, den elektroniska schackdatorn som kom, jag tror det var förra året, 2020, kan ha varit 2019 också. Men en ganska häftig grej som säkert kan ge många timmars nöje. Det ska bli kul att testa den framöver. Så ha det så bra. Hej då!